Hej och välkomna! Snart är det dags helt enkelt för Tusen trädgårdar. Så hur anmäler man sig? Jag heter Emma Berg och jag jobbar på Studiefrämjandet. Jag jobbar som nationell samordnare för hela det här fantastiska eventet Tusen trädgårdar som vi gör tillsammans med Svensk trädgård och Gunnel Karlsson och en del andra. Och de som framförallt är de stora i det här, det är ju ni. Trädgårdsägarna som förhoppningsvis vill ställa ut era trädgårdar eller i annat fall gå och titta på de andras trädgårdar. Men för att kunna vara med så måste man ju kunna anmäla sig. Och jag vet sedan tidigare att ibland kan det vara lite svårt. Så därför så har vi ju vår eminenta expert här, Carina från Svensk Trädgård, som ska gå igenom exakt hur man gör när man anmäler sig. Hela den här sändningen kommer att spelas in. Vi kommer att lägga ut den på vår hemsida på Studiefrämjandet, men också på Svensk Trädgårds sida. Och Carina kommer att visa er ungefär var det kommer att ligga någonstans så att ni kan hitta och enkelt gå tillbaka och följa steg för steg hur man gör. En del av er kanske var med förra veckan när Gunnel Karlsson drog liksom igång den här våren inför Tusen trädgårdar. Då gästades hon i slutet av en Katrin som också ställer ut sin trädgård under Tusen trädgårdar. Denna gången har vi ingen sån liten bonusmaterial. Men nästa gång så är det den 28 mars. Då är det Philip Weiss som en del av er kanske känner igen. Han har skrivit böcker både inom skogsträdgård och nötodling. Efter den kommer det komma ett litet bonusmaterial och då är det Sara och Lotta bland annat som har en trädgårdscirkel i Sörmland som vi ska få höra mer om. Men nu idag så är det dags för hur anmäler man sig, så att jag lämnar över ordet till Carina som kommer visa exakt hur ni ska gå till. Hoppas det blir smidigt och enkelt för er också. Hejsan allihopa, Carina Brusinek heter jag. Jag tackar dig Emma för presentationen. Jag är ordförande i Riksförbundet Svensk Trädgård. Och det är en ynnest att få ha tagit fram den här hemsidan och vara med i den här utvecklingen för det här Tusen trädgårdar. Jätteroligt event och så roligt att ni vill vara med. Jag ska visa er var ni hittar frågor och svar, hur ni registrerar er, hur ni gör en trädgårdssida och redigerar det. Och jag hoppas att ni har papper och penna framför er. Och som Emma sa så kommer vi också spela in det här, men vi har redan en massa inspelat material. Och jag kommer också visa er var ni hittar alla dessa frågor och svar och även länkar till detta inspelade. När det finns tillgängligt. Jag går in på vår hemsida. Och här hoppas jag att ni ser när jag delar skärm. Under aktiviteter så har vi 1000 trädgårdar. Det går också bra att söka efter det på vår sökfunktion. Och då skriver ni 1000 trädgårdar. Vi går in på den avdelningen. Och här ska man hitta det mesta av informationen kring 1000 trädgårdar. Vi har gjort en avdelning som har allt att göra med hur man anmäler sig och hur man visar sin trädgård. En avdelning för besökarna med lite tips och tricks. Och vi vill också ha en liten avdelning här för press eller om man vill veta mer historiskt om 1000 trädgårdar. Så det finns lite smått och gott. Och vi har försökt underlätta också hur man får ett nytt lösenord om man varit med tidigare och hur man registrerar och anmäler sig. Och även om du har registrerat en sida så går vi igenom alltihopa. Så både för dig som är helt ny och för dig som aldrig varit med tidigare. Man kan gå in här. Man kan också gå in här uppe och logga in. Och det är här du kommer logga in sen när du väl har registrerat dig. Men vi trycker på knappen så det finns flera sätt att komma dit och hitta. Vi ska nu registrera ett konto på hemsidan.
Och då kan man skriva ett namn på sin lilla trädgård och konto, eller man kan skriva sin e-postadress. Här väljer jag att skriva lilla ärtan. Och så skriver jag in min e-postadress. Båda kan användas för att logga in sen. Eftersom jag redan har lite registrerade e-postadresser så har jag en speciallösning här. Man ska välja ett lösenord. Vill man titta på lösenord eller dölja det så klickar man på den här symbolen. Ni undrar vad den är till för. Den visar hur jag väljer lösenord också. Vänster, höger är vanliga bokstäver och sen så har jag lite siffror och jag har ett specialtecken. Och då ser man att det här är ett väldigt starkt lösenord. Och det fungerar likadant på de flesta hemsidor. Man ska ha starka lösenord, det gäller bara att komma ihåg det. Vidare ska du registrera din adress. Och detta är viktigt för det hit till denna adressen, postadressen som vi skickar material till dig som deltagare i 1000 trädgårdar. Den här adressen behöver ju inte vara densamma som din trädgård har. För det finns folk som kanske är med i en förening eller jobbar för en park, besöksträdgård och har en annan postadress. Så detta är adressen dit vi ska skicka material. Adressen till kontot. Jag fyller i här. Adress. Och vi skriver, jag bor i Malmö så jag gör det av enkelhets skull. Vi har läst villkoren och godkänner det. Annars klickar man här om man ska läsa dem först. Och så ska man också fylla i att man inte är en robot. Och så registrerar man. Så. Är man säker på att man har fått ett konto så går man till sin mailbox och då ska man fått en bekräftelse sänd från oss. Och ska vi se om vi har fått en bekräftelse. Jo då, här har vi fått. Välkommen till Svensk Trädgård, lilla ärtan. Bra! Vi går tillbaks. Och nu så ska vi registrera själva trädgården. Nu ska vi logga in. Och då sa jag ju att man kan använda antingen sin e-postadress som man har registrerat eller namnet på den här trädgården. Jag provar med en av dem så ser vi så här. Vi har valt vänster, höger, 24 utropstecken. Och vill man att man ska komma ihåg inloggningen så kan man klicka i här. Det är lite lättare. Ja, det gick bra. Jag kommer att visa er hur man får ett nytt lösenord om man skulle ha glömt. Här ser vi, finns ingen trädgård registrerad utan det är bara ett konto än så länge. Och nu ska vi skapa en trädgård. En sida som visar vad den heter, hur man hittar dit och lite beskrivning. Så då klickar vi på skapa en trädgård. Här ska vi sätta namnet på trädgården. Jag är redan inne på ett spår. Lilla ärtan. Och jag vill här påpeka att det kommer att finnas folk som har likadant namn på sin trädgård.
Och då kommer det eventuellt att dyka upp inom parentes 1, 2 eller 3 efternamnet. Och detta kommer mest att synas i det som heter URL, alltså själva webbadressen här uppe. Jag kommer att visa det sen när vi ska titta på själva sidan. Och det är inget konstigt alls. Så ska vi ha en liten beskrivning. För enkelhets skull så har jag skrivit lite innan som jag klistrar över. Så. Detta kan vi alltid gå tillbaks till och redigera. Det viktiga är att vi skapar ett konto. Och sen vill vi ha en kontaktperson, funktionär. Det är alltså den personen som vi från vårt håll, från Studiefrämjandet eller Riksförbundet, kommer att kontakta. Om vi behöver hjälp med någonting eller den vi mejlar till. För att skicka material och så. Och för att kunna hjälpa till när det är tekniskt strul eller något sånt. Så det är viktigt att vi har ett namn här. Och då skriver jag mitt namn. Detta är ingenting som syns utåt. Er webbadress kommer inte heller synas utåt eller er e-postadress. Utan det vi har registrerat hittills syns bara för oss i vårt verktyg. Och så skapar vi trädgården. Så. Detta är basen. Sen ska man in och redigera sin trädgård. Men det här är viktigast att vi först skapar ett konto och sen skapar vi en trädgård. När vi då ska in och redigera den här trädgården, då går man till den här rutan. Vill man titta på vad man har gjort så använder man den rutan. Vi kan se att vi har vårt namn. Det går bra att ändra efterskott också, inga problem. Vi kan ändra och skriva här i beskrivningen. Och då tänker jag att det är bra att ni beskriver er trädgård så inbjudande som möjligt. Vad är unikt för er? Vad kan man få uppleva i er trädgård? Tänk er in i att ni är en besökare. Vad skulle du vilja veta om en trädgård innan du kommer dit? Det här kommer de inte se, ditt namn utåt. Sen har vi 3 stycken olika avdelningar här under. I den ena så har vi information. Vi kommer titta på var och en av de här. I den andra så har vi allting om adress och dina kartuppgifter. Och i den tredje så behandlar vi bilder som vi vill lägga upp. Så vi börjar att gå in på informationen. Här ska vi anmäla oss till 1000 trädgårdar om ni inte redan har gjort det. Det är denna rutan. Har man inte kryssat i den så är man inte anmält. Och jag ska också visa er hur man kontrollerar det. Har jag verkligen anmält mig? Men den är allra viktigast för just 1000 trädgårdar. Annars har man bara registrerat en besöksträdgård. Kan man för all del också göra. Och när man har gjort någonting alls, någon förändring alls här, så måste man gå längst ner och spara vad man har gjort för förändring. Och då trycker man på den uppdatera trädgård. Det kan vara bra att ta det för vana att trycka på den lite då och då. Vi går tillbaks. Den är kryssad. Då borde jag vara anmält till 1000 trädgårdar 2024. Men här finns fler kryssboxar. Är man med i Riksförbundet Svensk Trädgård kan man fylla i den. För det finns de som är medlemmar och vi ser andra medlemmars trädgårdar. Vi har också ett samarbete med Sällskapet Trädgårdsamatörerna. Och då kan det vara kul att veta vilka som är med i den om man letar efter det. Andra medlemmar, så kryssa gärna i dem. Har ni fika under dagen? Är det handikappvänligt? Säljer ni växter? Till exempel
man har en växtbutik, om det är en större sån besöksträdgård eller om man själv har lite sticklingar eller något sånt, ett överskott, så kan man kryssa i den. Är hundar välkomna eller inte? Det kan vara bra att veta. En del vill inte ha hundar i sin trädgård och då ska man ju inte fylla i den. Och då blir inte heller besökaren orolig i förskott, för de kan leta upp vilka som är hundvänliga. Har man en guidad visning? Ja, det finns större parker som har det. Det finns också privatpersoner som kanske går. Man vill gå med dem runt och inte vill att de ska springa runt själva. Eller att man bara erbjuder den här guidningen som någon extra grej. Då kryssar man i den. Vi har öppet tider. Nu är det så att den här databasen används till vanliga besöksträdgårdar också, inte bara 1000 trädgårdar. För 1000 trädgårdar så har vi en öppet tid och den gäller för alla. Vi vill att alla ska ha öppet hela den tiden. För att det är inte roligt för en besökare som har valt en runda och så kommer de till sista trädgården och så är den redan stängd. Utan vi vill att ni ska ha öppet den tiden, den enda dagen vartannat år som det här evenemanget äger rum. Så ni behöver inte skriva in på öppettider här. Telefon behöver ni inte lämna ut. Utan det är bara om ni vill att någon ska nå er. Däremot så vill vi att ni väljer genre. Och när vi tittar vad man har att välja på så har vi privata trädgårdar, det är koloniträdgårdar, visningsträdgårdar, skolträdgårdar, parker med trädgårdar, botaniska trädgårdar, museer, hembygdsträdgårdar och kyrkogårdar. De flesta som sitter och tittar här tror jag har privatträdgårdar. Det kan också vara en koloniträdgård, men ni fyller i det ni har. Är det något speciellt så kan ni fylla i det, till exempel köksträdgård, hortensiabädd eller någonting annat. Det här går inte att söka på utan det är bara lite extra information. Växtzon är viktigt att välja för att visa var man odlar. Och det ger information till besökare. Här, hemsida. Det är om ni har en blogg eller hemsida. Då ska ni såklart klistra in den. Jag till exempel, jag har bara en liten koloniträdgård med stuga. Och då kanske jag vill visa mitt koloniområdes hemsida. Och då kan jag visa här, oavsett vad ni har för adress, så är det detta. Man tar och markerar och kopierar och klistrar in. Det är det som är hemsidans adress. Så ser det ut då. Försäljningsinfo. Ja, det är om man har speciella öppettider eller något sånt för sin plantskola eller något sånt. Eller om man har någonting man säljer. Jag har förberett lite text här. Att vi säljer sticklingar, bärbuskar. Kan betala det med Swish. Kan vara bra att veta, eller om man har kontant så kan man skriva det. Det ni bestämmer själva vad ni vill ha ut för information. Fika. Har jag någon fika under dagen? Ja, här serverar vi minsann våfflor och lite hembakat. Om man betalar med Swish. Skriver jag det i den här rutan? Jag har inget annat övrigt, men ni kanske har något. Och så glömmer jag inte att spara det. Uppdatera trädgård. Vi ska ta och redigera lite mer. Vi ska titta på nästa avdelning. Det var det här med karta och adress. Och det hittar vi i mitten här. Här kan vi se. Finns ingenting på kartan var jag är någonstans. Och jag har ingen adress till min trädgård.
fast när jag skrev en adress innan, för den kommer inte automatiskt. Detta är någonting man måste fylla i. Jag fyller i adressen till den här trädgården. Här är också en viktig del som ni måste, även om ni har fyllt i postorten, så ska ni välja kommun och ort igen. Och detta är för att vi har ett sökfilter. Så om någon söker bara vad som finns för trädgårdar i Malmö, så ska de kunna få upp den här. Har jag inte fyllt i detta, så kommer de inte hitta er. Och då åker de till de andra trädgårdarna i Malmö. Ska vi se. Nu har jag fyllt i det. Och landskap. Nu kör vi Skåne om man vill ha ett större sökområde. Här kan vara bra att fylla i om det är någonting extra om parkeringsmöjligheter. Och det vet jag att det kan vara lite problem här och där. Så jag fyller i det här. Där parkerar man och så betalar man. Bra! Och så ska jag spara. Om vi tittar på sidan, vad är det jag har gjort här nu? Det här kan du göra alltid. Det här är den informationen som kommer upp. Men jag kan inte se någon karta, jag kan inte se några bilder. Då ska vi lägga in det också. Vi går till adress och kartuppgifter. Det vill jag göra att de ska hitta mig på en karta. Ibland kommer det här upp automatiskt och ibland gör det inte det. Och då ska jag visa hur det kommer upp på kartan. Det är de här som ska fyllas i och det kan ju inte en människa innan till i huvudet. Så då går man till den här knappen. Sök din latitud och longitud. Då kommer detta stå på engelska. Men det är ändå logiskt, även om man inte kan engelska, så fyller man i sin adress. ...13 fyller jag i. Det är i Malmö. Det ska vara namn, eller land också här. Sverige. Och så söker vi. Det är rätt logiskt. Man fyller i hela adressen. Och här kommer fram någonting. Ja, vi ser här. Är det rätt? Stämmer det här? Det, den adressen vi har fått. Ja, det stämmer på kartan. Jag ser att här är den adressen. Och då ser vi också att det fyllt i nummer i latitud och longitud. Och som ni kan se här när jag visar så är det en ny flik. Detta var den fliken i webbläsaren som visar vad vi fyller i. Och denna har den här söket för kartan. Så fortsätt ha båda öppet så kan vi klistra in och gå tillbaks mellan dem. Jag markerar, kopierar. Och så ska jag hitta latituden här. Jag går tillbaka och måste hämta longituden. Markerar. Kopierar. Och jag klistrar in. Och jag trycker på uppdatera trädgård. Nu ska vi se om det har hänt något. Det här är alltid lika spännande. Ja, vi har en karta. Vi ser att det här stämmer, adressen. Och nu ska vi lägga in lite bilder, tänkte jag. Då går vi till den sista avdelningen.
Om ni har frågor så bara ställ det. Vi kommer även ha en frågestund efter. Men det går jättebra att ställa frågor eller om ni vill att du ska visa någonting. Carina. Ja. Jag har en fråga. Bra. Det finns en del som vill lägga ut till exempel sitt sommarställe under 1000 trädgårdar. Om jag skulle göra det så bor jag ju då i en by och jag skulle ha mitt sommarställe kanske i en annan by där jag inte står skriven, det är ett annat landskap och annat. Vad ska jag då tänka på när det gäller att fylla i adress? Du ska fylla i den adressen som är trädgårdens. För det är dit som besökarna ska. Men när vi registrerade ett konto, då fyllde jag i den adressen som är mitt postnummer. Så att jag får materialet från Riksförbundet. Så att du fyller i adress på två olika ställen, två olika adresser. För kontot. Fyller i det första du gör när du registrerar kontot. Och sen när du ska visa vad trädgården är så fyller du i den här. Det jag visade senast. Detta är adressen till själva trädgården så att besökarna hittar dit. Kanon, tack! Och är det så att man råkat göra någonting fel, så kan man alltid gå tillbaks och ändra. Och här ändrade jag, har ju visat vad man ändrar för själva sidan, trädgårdssidan. Men är det så att du vill ändra ditt konto för din hemadress, då får man gå upp i min profil. Så jag tänker att vi återkommer till den, hur man redigerar i min profil. Men nu håller vi oss till själva trädgårdssidan. Vi ska titta lite på bilder, hur man lägger in det. För det här kan också vara lite krångligt. Och sen kanske man blir lite rädd för det står lite tekniskt om hur stor en bild får vara. Och så får man det ändå inte att fungera. Ja, men jag laddar bilder, jag har lagt dem där och ändå syns de inte. Så att, lugn och så går vi igenom det här. En bild får vara max 4 megabyte. Och det är en rätt stor bild, men ibland så är bilderna vi tar större. Och då kommer det kommer inte dyka upp någonting här, den vill inte helt enkelt. Så jag ska visa hur man kan spara om på ett enkelt sätt. Här ska vi ladda upp våra bilder. Och då ska vi välja ut vilka vi vill ha. Jag skulle råda er att försöka lägga bilder i en liten mapp på er dator om ni gör detta från datorn. Och att ni kanske har era bilder då på mobilen så kan ni antingen ladda upp dem från mobilen, då måste ni ha loggat in på mobilen. Eller så skickar ni de bilderna till er dator genom att mejla dem till dig själv. Du kan kanske också ha dem i ett sånt här cloud som de säger, att man har ett moln där man har gjort dubblett eller lagra det. Så att var du sparar dina bilder, det vet du. Och så laddar du upp dem därifrån. Och jag har förberett en liten mapp hos mig där jag har tagit de bilderna som jag skulle vilja ha på den här sidan. Förberett dem lite. Här är en bild som jag vill ha med. Och jag ser här när jag, det är lite olika om du sitter på Mac eller PC. Ibland ser man det direkt men när man har pilen pekan över bilden. Och då ser man att den har storlek 3,99. Det är ju precis maxet. Så den här kan jag välja att ladda upp. Jag kan markera och trycka på öppna eller jag kan dra den direkt. Och eftersom den redan är maxet, så kan jag inte lägga fler bilder, för detta är max vad man kan ha vid ett uppladdningstillfälle. Men du kan ha många, många fler bilder sen. Det är bara under tiden du laddar upp som den får vara max 4 MB, som det står. Och då kan jag se den här
Och då klickar jag på ladda upp. Tada! Vi har fått en bild. Vi vill ha fler bilder. Och just nu i detta läget är det inte viktigt i vilken ordning. Utan ladda upp de bilder du vill ha så ska vi sortera dem sen. Vi ska ha en till bild. Då ser vi. Jag vill ha den här bilden. Här har den kommit. Och jag trycker på ladda upp. En bild. Och så fortsätter man och man kan också ta flera bilder åt gången, men oftast så är de lite för stora för att det ska gå. Och när det är så går ni bara tillbaka och tar en och en, prova en och en. Här kan man också se, jag ska visa, den här är egentligen för stor för att gå och ladda upp i original. Jag ska visa er hur man kan göra den mindre. De flesta har faktiskt någon typ av bildbehandlingsprogram på sin dator. Även om man inte har sånt berömda program som Photoshop. Då kan man högerklicka på bilden. Och så kan man välja vad man vill redigera den. Och då kommer man till det gratisprogram som kommer med din dator. Och här har vi något som heter Resize, kan vara på engelska, kan vara på svenska. Det beror lite på vad man har för någonting och vilka språkinställningar man har. Här kan man se procent eller pixlar. Här är lite krångligt, men 900 brukar vara minimumet. För det här, så att skriv gärna upp den siffran om ni behöver den någonstans. Vi ska ha den i våra FAQs också, vår hjälp, frågor och svar. Det är bredden här och när man har beskurit någonting så ska man också spara det. Och vi ska spara det som är godkänt är PNG, JPEG eller GIF. Jag föredrar JPEG. Jag har redan sparat den som hette samma bild som en mindre pumpa valde jag att döpa den till. Och så trycker man döper den och så sparar man. Nu har jag redan gjort den. Jag ville bara visa att man faktiskt kan använda sig av gratisprogrammen som finns i ens dator om man vill göra någonting mindre tungt. Här kanske kommer upp frågor eller att man får testa sig fram. Men prova! Och det kanske är så att man bara vill ha en del av bilden och så, då kan man också använda lite verktyg som finns i de här programmen. Jag vill ha några bilder till så att jag fortsätter ladda upp. Så, ladda upp. Ja, den kom med. Jag tar någon till. Ja, med fikon, för det är jag väldigt stolt över att jag har fikon. Trycker på ladda upp. Jag tar med en bild till så ni ser hur enkelt det är egentligen. Och så laddar vi upp. Nu har vi fått med 1, 2, 3, 4, 5 bilder. Men det var inte den här ordningen jag ville ha dem. Utan jag kanske vill ha den här först. Och då bara drar jag den. Man behöver inte ens trycka på sortera utan man bara drar i den ordning man vill ha och man provar sig fram. Det här ser fint ut tycker jag. Och sen får vi ju se hur de blir beskurna för allting beskärs. Och det ser lite olika ut om du sitter på en skärm eller du sitter på din mobil och letar. Så titta på allting i efterskott och se om du behöver justera någonting. Och glöm inte att spara. Uppdatera trädgård.
den spara. Här kan vi se vad som visas på min skärm, på den här lite liten min skärm. Och sen om jag ångrar mig, aj, jag, nej, den, jag ska se. Den här blev för ful, jag vill inte ha med den, jag vill ha med någon annan. Då kan vi faktiskt gå tillbaks och pilla lite till tills vi är nöjda. Vi går in på redigera sida, vi går till bildverktyget, vi är redan här nu, vi ser våra bilder. Nej, jag vill inte ha den här. Och då när jag hovrar med pekan över så kan jag ta bort, den dyker upp en sån här liten ta bort meddelande och de frågar, är du säker? Ja. Och nu försvann den, vill jag tillbaka den. Oops, jag råkade trycka, så laddar man upp den igen. Och jag vill ha en annan ordning, så vill jag ha det. Trycker på sortera. Nu borde det vara i den ordningen, ska vi se. Nu dyker den upp först, då stämmer det. Min andra bild, min tredje bild, min fjärde bild. Och det är inget fikon. Låt oss då titta i själva söket. Hur ser det ut? Har min besöksträdgård, dyker den upp så som den ska göra? Ser den ut som jag vill att den ska göra om jag vore en besökare? Och då har vi en besöksdatabas, ligger här, aktiviteter, besöksträdgårdar. Finns på startsidan, den finns om du söker på vår hemsida så kommer du hitta. Så här ser den här databasen ut som besökare. Och då ska vi leta upp vår lilla trädgård. Det här ska bli jättespännande. Jag vet ju vad min trädgård heter. Så att min bästa väninna som också vet vad min trädgård heter, hon kan ju hitta den genom att söka på namnet. Lilla ärtan. Vi testar. Så. Ja, den dyker upp. Men om man inte vet vad den heter, då är det ju inte det man söker. Så nu ska vi se vad som händer om jag är bara någon som ska ut och titta på trädgårdar i Skåne, kanske i Malmötrakten. Och då vill jag söka på trädgårdar som är med under 1000 trädgårdar. Klickar jag i 1000 trädgårdar. Jag väljer då Malmö. Vi ser om vi hittar då Malmö här. Vi kan få snabbare att se det. Där var den. Och så söker jag. Ska vi se. Kommer den upp? Oh, titta nummer 3. Här dök jag upp. Det här är den informationen jag får. Jag ska söka även på, vi provar att söka på Skåne. Oj, förlåt. Det blankar här. Skåne. Se om det dyker upp. Och det här uppmanar jag er verkligen att testa. För att se om man dyker upp på det som man faktiskt har lagt in. Scrolla ner, det är många trädgårdar. Visa fler, det har kommit skitmånga här. Åh, oh, wow, det börjar trilla in. Här kommer den, lilla ärtan i Malmö. Vad bra. Då har vi kontrollerat. Den dyker upp. 1000 trädgårdar. Den dyker upp om man söker på namnet bara. Om man bara söker på ort, kommun så dyker den upp. Om man bara söker på landskapet så dyker den upp. Men vad händer om jag söker på genren? Kom ihåg jag hade privata trädgårdar. Och då ska man kunna hitta den där.
leta lite till. Det är fortfarande många privata trädgårdar. Här dök den upp. Det funkar. Och så kan ni fortsätta att testa och se bara om all den informationen. Jag ser om någon som har fått i att de båda är med i 1000 trädgårdar. De är i medlemmar i Riksförbundet Svensk Trädgård. De är medlemmar i trädgårdsamatörerna. Då dyker de symbolerna upp. Så då vet vi det. Om vi klickar in på själva sidan då, syns den informationen som jag vill ha. Jag ser bilderna. Jag kan kontrollera hur de ser ut. Är jag inte nöjd med beskärningen så kan jag ju gå och redigera det i ett sånt här bildprogram. Eller välja en annan bild. Om man inte kan det tekniska eller inte vill så kanske man har en annan bild. Ta mycket bilder med era mobiler under säsongen. Även till nästa år. Men Karina. Ja. När det gäller bilder, då har vi fått in 2 stycken frågor. Ja. Kan vi ta dem nu? Det tar vi direkt. Hur många bilder är max? Finns det ett maxantal på bilder? Jag tror inte att vi har ett maxantal. Men däremot så tänk själva, hur många bilder skulle du orkat titta på från den trädgården. Så tänk utifrån vad besökaren har för information. Man vill inte visa hela trädgården utan någon upplevelse vill man ju spara till själva besöket. Så kanske max 10 bilder skulle jag säga. Ja. Men det finns, jag tror inte vi har en övre teknisk max, men lite lagom ska man tänka. Ja. En annan fråga som har kommit in är, kan man rotera bilder? Inte i det här programmet, utan det får man göra innan man stoppar in. Mm. Sen vet jag att vi har pratat lite om vilken typ av bilder är smart att ha. Väldigt många har ju liksom jag en kamera som kan göra väldigt snygga närbilder på växter. Och då kan det vara kul att lägga ut. Men är det det bästa för att visa upp sin trädgård och få folk att komma, tror du? Jag skulle säga ja och nej. Det är en smaksak. Men en bild på en jättevacker dahlia säger inget mer än att du har haft en vacker dahlia som har blommat. Men representerar den dahlian hela din trädgård? Nej, det gör den såklart inte. Så att jag hade tagit några vybilder och sen om jag har något som jag är extra stolt över så hade jag tagit bild på det. Som till exempel, jag visade ju fikon och då kanske man får det här intrycket, åh, ja, men hon odlar fikon, det var spännande, då kan jag ju ställa frågor om i fikon och hon har lyckats odla fikon i den trädgården. Så att blanda, och det kan vara ett snyggt, här är ju ett arrangemang på en kruka. Det kan vara spännande och kanske visa stilen som den personen har. Men gärna några vybilder. Och då som sagt, ni behöver inte visa alla, utan det kan vara ett blickfång här och där som fångar intresset. Så det är mitt svar. Blanda lite. Perfekt, tack. Vi ska se, när man har tittat här, går in på själva trädgårdsvis, så ser man ju också vilken information som kommer upp. Vi ser namnet på trädgården, vi ser att den ligger i Malmö och adressen. Vi har även en webbplats där man kanske kan läsa mer. Nu gick ju den här till, jag bara tog en till hela vårt koloniområde. Men hade du haft en egen blogg eller något sånt så hade den gått dit. Och den lagom långa beskrivningen här. Vi har ju fyllt i att vi är i Skåne och det har vi redan kollat så att det fungerar att söka på Skåne. Vi har en odlingszon, att det är en specialitet har vi skrivit ut här och att det är en privat trädgård. Och att man kan parkera vid sidan om här och här har vi skrivit.
Och sen har det inte dykt upp så mycket mer information här. Jag ser att någonting har fallit bort. Men vi ser kartan och den stämmer. Så det kan man faktiskt använda när man ska åka och besöka de här, så ser man precis hur man ska köra. Och de besökarna kommer också kunna spara sina favoritträdgårdar i en lista, så det blir lite enklare att lägga upp en rutt. Och denna listan kan man sedan skriva ut också. Jag lovade er att titta på om man ska byta lösenord till exempel. Så det kan vi titta på. Och då ska man göra det genom att gå till min profil. Och det här är när du redan är inloggad. Och då kommer man hit till sin profilsida. Så här kan du ändra lösenord. Och så fyller man i sitt nya lösenord 2 gånger och klickar ändra lösenord. Och här kan du även, jag ska visa om du skrev fel adress. Du har skrivit adressen till trädgården, men du hade då till exempel trädgården på landet. Men du får din post någon annanstans. Och så tänker jag, men det där har jag fyllt i fel. Då kan du ändra det här i din redigera profil. Här fyller du i din postadress. Vi har också, om du bara har glömt ett lösenord, då kan du såklart inte ändra det där. Då måste man logga ut. Här är jag nu. Jag har ett konto sedan innan, men jag har glömt mitt lösenord. Hur ska jag komma åt min sida? Och redigera den. Man trycker på logga in. Och så man fyller i sina uppgifter här. Och nej, det går inte alls. Ja, då får man klicka på glömt lösenordet. Och här fyller man i sin e-postadress. Det här. Oj. Det blev det lite tokigt. Klicka på att få ett nytt lösenord. Då står det att det har skickats till min e-postadress. Jag ser om det har kommit någonting. Och då skickas den här återställningsmailet till din adress du har angett här. Här kom det. Återställning av lösenord. Det ska finnas en länk. Det stämmer ju, det här lilla ärtan känner jag igen. Då klickar man på den länken. Och ni ska aldrig klicka på länkar som ni inte har beställt. För att det här är enda gången vi faktiskt skickar en länk. Eller om det är i ett nyhetsbrev. Så ska ni kontrollera så det verkligen är vi som har sen. Här kommer ett nytt lösenord som ni har fått från oss. Detta är autogenererat. Och det är inte alla som vill ha det här, men det här ska du ta och kopiera. Och då kan du logga in. Jag fyller i min e-postadress. Jag får klistra in det här autogenererade lösenordet. Ni ser, det är det här som jag fick. Och så loggar jag in. Nej, nu vill den inte bara för det. Kanske för att jag hörde öppet på flera ställen. Men det är här du i alla fall ska klistra in det. Och det här är jätteviktigt att du inte får med mellanslag efter. Och om du sen vill ändra det här lösenord till någonting du faktiskt kommer ihåg, då ska man upp i... Se här. Det här är bara för att jag har flera fönster uppe så att det kan bli lite krångligt. Oj. Här finns också beskrivet hur man gör.
om det skulle vara så att det inte funkar, så finns det själva det här överst. Nu vill inte den, därför för att jag, och det ska jag säga, det är för att jag har den här e-postadressen, har jag faktiskt i flera konton, så att det är nog därför det inte fungerar för mig, och för att jag har ett annat fönster uppe här. Så att strunta i det som jag håller på att göra, men ni ska göra så. Vi ska ha ett nytt lösenord. Men nu har jag visat de här delarna. Är det någonting som kändes oklart eller som ni har fortsatt frågor om? Det är inga frågor som har kommit in. Och bra. Vi kanske ska växla till våra ansikten igen. Så. Detta kommer ju som sagt att ha spelats in. Och ni hittar alltid hjälp under aktiviteter och tusen trädgårdar. Och där finns ju de här vanliga frågorna och annan information. Och det går jättebra att mejla oss, så kommer vi att svara. Och det kommer även finnas hos studieförbundet, så man kan få hjälp både genom att mejla eller att de ringer upp dig, så att vi kan hjälpa dig. Men det mesta är ju genom mejl, för det går snabbast att få svar på det sättet. Och tveka inte att höra av om det är någonting ni undrar över. Eller